Vad tycker du man ska ha för ljusstakar? Nej, den andra. Kolla, jag har handlat massa. Jaha, herregud. Och sen ska jag köpa den tomten. Nej, jag dör. Alltså, den här är så fin. Hej och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Vet ni vad jag ska göra idag? Som ni ska få följa med på. Jag ska börja inhandla lite julpynt. Så jag ska nu precis bege mig till stan. Såg dock att det spöregnar. Så jag vet inte fan. Jag hade tänkt att jag skulle gå, men jag kanske tar bussen istället. Jag tänkte att jag skulle till Flying Tiger. För att där har jag handlat lite julpynt tidigare. Kommer ni ihåg, ni som har följt med sen förra julen? Att jag köpte ju massa söta julkoppar. Och det köpte jag på Flying Tiger. Och jag hittade inte de julkopparna. Så jag undrar om jag kan ha slarvat bort dem i flytten. Eller om det är så att Hugo fortfarande har dem. Jag försökte ringa honom, men han svarade inte. Men i alla fall, jag vill verkligen hitta dem i julkopparna. För de är så sjukt söta. Annars får jag bara köpa nya. För jag antar att Flying Tiger kommer ha det i år igen. Så Flying Tiger ska vi till. För att de brukar alltid ha massa roliga grejer. Och sen så har jag väl egentligen ingen plan. Gå runt lite, jag vill få tag på ljusstakar. Och ja, vi får se vad det blir. Men ni ska hänga med. Och det här ska väl bli jättemysigt, tycker jag. Det var dock varmt ute idag typ. Det var varmt under tid, men 8 grader. Det var ju synd att jag inte tajmade in det här när det var snö. Men så är det ju. Vi får snö igen 2 dagar och så börjar det regna. Så blir det slask. Härligt. Någonting annat som är väldigt tråkigt med den här årstiden är att man alltid ser likadan ut. Jag har ju på mig de här jackorna hela tiden. Och mina vinterboots. Så det blir inga stora kontraster direkt. Fy fan vilket här. Ska vi gå till en galleri eller någonting? Jag bestämde mig för att ta en liten promenad ändå. Trots regnet. Jag tar gärna, har ni te? Yes. Då tar jag gärna en te och tar med. Sådär, vad vill du ha för te? Har ni rött te? Ja. Så har jag gärna rött te med lite havremjölk i. Tack. Tack så mycket. Ha det bra. Då alla julkoppar. Och jag har ju flera av de här sen innan. Jag vet bara inte vart de är. Jag har den vita. Jag har den rosa. Den lilla skon har jag. Och ganska säker på att jag har den också. Men ja, jag vet inte vart de är. Så jag får avvakta lite. Om jag inte köper typ 2 som jag inte har i så fall. Den här är ju väldigt fin. Faktiskt. Den här kan jag köpa. Den är faktiskt väldigt fin. Den köper jag. Oj, den här är väldigt gullig också. Det här blir liksom en stor antingen till te eller en lattekopp. Den här köper jag. För den är finare än den. Ja. Japp. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. De var jättefina faktiskt. Doftljus som luktar pepparkaka och julgodis. Den här var ju jättefin, den här ljuslyktan. En liten polka. Och den kan jag ju ha när det inte är jul också. Frågan är om jag ska hitta någon. Jag gillade inte att den var så sned i sträcket där.
Eller alla kanske är det. Jag ska se. En tidsfråga innan jag river ner den här kanske. Den var lite finare. Den blir det. Ska man köpa två röda underlägg kanske? Och ha på glasbordet? Eller är de här inte snygga alls kanske? Nej, det kanske inte är fint. Nej, det kan nog inte ha några finare. Här hade de också lite roliga koppar. Jag tycker nog att de på Flying Tiger är lite roligare. Annars så skulle jag säga att Lagerhaus har lite finare julpynt. På Flying Tiger ser det ju ganska mycket barnsliga grejer. Men jag gillar att mixa lite. Jag har köpt två saker som jag längtar till att visa er. De två sakerna är ganska barnsliga. Men jag kunde faktiskt inte låta bli. De var så söta. Hej. Hej. Mamma. Jag är och köper lite julpynt. Ja. Vad tycker du man ska ha för ljusstakar? Är såna här tråkiga? Det är ju de vanligaste. Ja. Hej mormor. Tack för fina parfymer jag fick förra gången. Ja. Tyckte du om den? Ja. Och hade den innan. Oj, du är nog den som äger mest parfymer på ålderdomshemmet tror jag. Men okej, okay, så vi har de här ljusstakarna då. Sen så är det ju såna, de är kanske lite roligare. Nu får du tänka på att du har ganska höga fönster. Så jag känner att de behöver komma upp lite. Ja, kolla, jag har handlat massa. Vad för något? Mina påsar där. Jaha, herregud. Och sen ska jag köpa den tomten. Ja. Den är gullig. En sån har jag också, tror jag faktiskt. Här har vi ju lite högre. Ja, högre. Jag tror du måste ha en sån högre men, till dina fönster för de är så höga. Men var de snygga då? Nej. Eller? Ja, för att se vilka var mer som finns. Den gråa där är ju väldigt fin. Den är inte, har den där menar du? Nej, den andra. Men den är inte grå, den är typ beige. Vad är det du ska ha den? Jag ska ju ha i varsitt fönster tänkte jag. Här finns ju vit också. Kanske är bäst att ta två vita. Jag tror typ det alltså. Det är nästan mest neutralt. Men frågan är vilka. Jag vet inte om jag tyckte den var så snygg eller var den det? Jag tycker de är fina de höga. Vad är det du är någonstans? Nu är jag på Åhléns. Jaha. Mm. Får jag se vad det fanns mer? Nej, de är kanske tråkiga. Nej, de är tråkiga. Det är ja. De absolut vanliga. Och de är för låga. De är för låga, så det kan vi bara utesluta. Ja, och då är det ju dem. För det finns ingen... Där är ju en också. Den, ja. Men den har guld och det gillar inte jag riktigt. Är det inte silver? Nej, det är guld. Jaha. Nej, men då, den här är nog fin alltså. De är lite fräcka de tycker jag. Ja, men jag tar två sådana. De var inte så farligt dyra heller. Vad finns det mer åt andra hållet? Du går åt andra hållet. Och just det, här finns en sån. Det är som en gran, den är ju lite rolig. Ja, den var också rolig. Men ska man ha två olika då? Nej, inte du. Nej. Har två fönster bredvid varandra. Okej, okay. Den var ju betydligt, eller betydligt, men den var ju dubbelt så dyr bara. Ja, då hade jag inte köpt den. Nej. Nej, det hade du inte. Du behöver inte ha en som ser ut som en gran. Nej. Vad är detta då? Nej, den var inte snygg. Nej, de är inte charmiga. Nej, men då tror jag kör på de här två då. Ja, för de är, ser du de upppackade så de är höga. Ja, det är ju den. Ja, det är den, ja. Den är väldigt fin. Vilka färger finns den i? Grå, vit, brun. De här. Röd. Hej! Jag vet! I know. Okej, jag köpte två jättebarnsliga saker men jag kunde verkligen inte låta bli. Alltså min mamma skrattade åt mig. Jag har beställt lite lunch. Ja, vad sa du? Nej, jag vill inte ha lunch. Eller ska jag. Oj. Oj, det är helt varmt. Oj, vad har du beställt? Från något nytt ställe. Ja, någon falafel ställe inne i gallerian. Oj. Gud, det där brödet ser jättegott ut. Verkligen. Okej, nu ska vi se här. Oj, det är så jävla hungrig också. Oj, vad gott det ser ut. Oj, det luktar gott det också. Ska vi se, jag ska hämta ut ett paket Postnord 5090. Louise. Ja, tack. Nu
ska jag hämta ut ett jättespännande paket som jag längtat efter. Hej, nu är jag hemma igen och nu tänker jag att vi ska öppna det här paketet. Och jag har längtat så mycket efter specifikt det här paketet. Jag vet inte om ni kommer ihåg eller om ni ens har sett den vloggen. Men i vloggen med mamma när hon var här senast, det var i den första vloggen, så var vi på en butik som heter Cirkuläret. Och där hittade jag sjukt fina kaffekoppar. Om jag minns rätt så filmade jag 3 utav dem, jag är ganska säker. Och jag blev helt alltså, besatt i sådana sån stil som jag älskar. Däremot så köpte jag aldrig någon, vilket jag ångrade i efterhand. Men jag fick som beslutsångest, jag visste inte vilka jag skulle välja. Så jag sa det att jag kommer tillbaka, jag ska tänka på det. Och så blev det aldrig av. Och sen då, 3 dagar senare, tror inte ni att jag får ett DM av de som säljer de här kopparna? K-Collective heter de. Och de säljer och representerar massa konst. Både inom inredning, mode, livsstil, och de säljer då de här kopparna, och det är en tjej som heter Emma Lilienberg som gör de här kaffekopparna och annan keramik också. Jag lägger in hennes Instagram här, Elva Studio, där kan ni se allting som hon gör. Så jag har då ingen aning. Det de skrev i det här DM:et var att de hade sett min vlogg och så undrade de om jag ville ha en kaffekopp. Så hon har ju då gjort den här till mig, specifikt till mig. Därav har jag längtat så sjukt mycket. Så det här blir också en överraskning, för att jag har absolut ingen aning. Det kan vara en av de kopparna som jag tittade på, eller så är det någon helt annan. Så ja, det blir minst sagt spännande, men alltså ni kommer dö. De här kopparna är så, och det är verkligen min stil. Och det är en kaffekopp, och jag älskar kaffekoppar, det vet ni. Nu ska vi se här, vi får titta lite. Åh, Ida, det gör mig så otroligt glad att du gillar mina muggar. Från en kaffeälskare till en annan. Hoppas du får njuta av massa fina stunder med den här i handen. XO Emma. Gud vad fint. Åh. Nej, har jag fått ett fat också? Nej, nu dör jag. Gud vad jag fick rysningar. Det är sjukt vad det här kan ge mig lycka alltså. Kaffekopp. Okej, vi börjar med fatet då, som jag antar är ett matchande fat. Nej. Nej. Är det den orange-rosa som jag tittar på? Det kan vara. För att jag ser... Oh my god, det är det. Nej, jag dör. Alltså, den här är så fin. Och det här är bara fatet. Men ja, ni som såg den vloggen kanske kommer ihåg. Oh my god. Det här var den. Alltså om det var någon av de 3 jag hade tänkt köpa så var det faktiskt den här. Titta på den här. Den är så fin. Se. Det är så gulligt. Och det här handtaget. Alltså, oj, alltså den här. Åh, oh herregud. Jag har ju absolut en ny favoritkopp nu. Den är så cool. Nu är det ju sämst ljus här. Jag ska filma den i dagsljus nästa gång. Men alltså. Och det här var också perfekt storlek. För jag upplevde typ att den andra var lite tung. I och med att hon gör allting för hand så blir ju alla koppar unika. Det är ju ingen som är lik någon annan. Och den här var lite mindre än den jag såg i butiken. Och det var egentligen ganska käckt, för att den blev lite enklare att dricka ur. Nej, så fin. Också jättefint med rosa och orange faktiskt. Och den här kommer passa in perfekt i min lilla kaffesamling. Gud vad glad jag är över den här. Nu ska jag sätta in den så att den får en fin plats i... Det är synd att man inte ser mina kaffekoppar. Men det får jag väl göra i nästa lägenhet. Fixa någon slags kaffehylla. Jag snackar ju mycket, men jag tar ju inte tag i saker. Det var ju en grej som jag kanske skulle göra. Men jag vet liksom inte vad jag ska ha en kaffehylla. Jag behöver en man till de här grejerna. För att jag tar inte tag i det själv när det är lite så här... Lite klurigt och jobbigt. Då blir det liksom inte ens... Jag har inte ens... Jag fick ju DM igår av en följare och bara, hej Ida, du har pratat ganska länge om att du ska fixa ett soffbord och hyllor. När ska du göra det? Jävligt bra fråga. Jag måste verkligen ta tag i mig själv och fixa det nu. Alltså ett soffbord är liksom, vem har inte ett soffbord, så känner jag. En annan sak som jag glömde, helt och hållet glömde av, för att jag har ju tydligen minne som guldfisk. Det är att jag skulle göra en hål på, för att
Jag, Flippa och Jennifer i förra vloggen gick ju till Normal och köpte varsin mystery bag. Och så skrev vi att haul kommer i haul kommer i nästa vlogg. Men så blev det ju inte, för det glömde jag av. Så här kommer den. Jag köpte ju då en mystery bag som hette spa. Och jag måste säga att jag blev faktiskt ganska besviken. För att jag hade sett framför mig typ lite skrubb, kanske lite ansiktsmask, lite, I don't know, ja, spa-grejer. Men jag tyckte typ bara att det var duschgrejer i. Men jag tänker ändå att jag gör en, att jag visar upp. Den här fick jag, Jennifer och Filippa köpte ju städ. Och den var faktiskt väldigt mycket bättre, om ni vill gå och testa och köpa en sån. Och där i låg bland annat den här. Och den ville jag jättegärna ha, så jag fick den av Filippa. Jag vet inte varför jag ville ha den, men jag tyckte den var lite rolig. Okej, så i då Normals mystery bag spa så låg det en sån refillflaska från Nivea. Jättebra faktiskt. Och sen så var det även en body lotion. Det är ju i och för sig spa-igt. Och sen då så var det en shower cream. En bioterm, just det. Body milk. Vad är egentligen skillnaden på body milk och body lotion? Vet inte jag. Och sen var det en shower gel glitter. Jag vet dock inte vad jag, om jag kommer använda. Vill man glittra på kroppen? Jag vet inte. Inte jag vill det. Och sen var det då en tvål. Så det var ju ändå bra grejer. Och den kostade ju, vad kostade den? 100 kronor tror jag. Det var inget speciellt. Men det var en rolig grej vi fick för oss att göra. Men ingenting slår fan den här. Alltså det här är det vackraste jag skådat i kaffekoppsväg. Faktiskt. Så ja, det var väl det. Sen har jag ju allt det jag handlat idag. Men vet ni vad? Att jag kommer faktiskt vara så jävlig och säga att det kommer i nästa vlogg. Jag kommer visa allting jag köpt och vi kommer dessutom julpinta. För i nästa vlogg så är det ju första advent. Så jag tänker att det får vänta. Så jag kommer helt enkelt tacka för mig. Det blir inte så mycket mer idag. För nu ska jag bara, klockan är 6 och jag tänkte att jag skulle mysa ner mig. Jag ska lyssna på nästa poddavsnitt som jag måste korra inför imorgon. Det är ute vid det här laget, så har ni inte lyssnat på det så måste ni lyssna, för det är med mamma. Så det måste ni faktiskt lyssna på. Och annars ska jag bara mysa och bara ha lite egen tid och sen gå och lägga mig tid, tänkte jag. Så därför så avslutar jag dagens vlogg här. Men hoppas att ni har tyckt det var mysigt ändå att hänga med på. Ja, det blev en ganska kort dag. Inte jättemycket, men ja, hoppas ni har tyckt det var mysigt ändå. Tack för att ni är här och kollar. Vi ses i nästa vlogg och då är det första advent. Puss och kram. Now, pretty Caroline.